Välkomna till Gissa Trick del 3. Vi har dragit ner hela gänget till Göteborg och på två julmässan. Vi har inga ramper med oss den här gången. GoPro-kameran är självklart med. Så att dagens Gissa Trick kommer bli Flatland. Det blir väldigt basic, så att även ni som kör street och ramp kommer känna igen många tricken. Ett råd är, använd polarna som kan Flatland. Googla, gå in på YouTube. Alltid tillåtet för att lista ut vilka tricken är. Första programmet var det Max Fredriksson som kammade hem första priset. Bra gjort. Program nummer 2 var det ingen som kom riktigt hela vägen. Några var riktigt nära, men de lyckas inte lista ut precis alla tricken. Och här kommer dagens trick.